Snart har drygt halva serien gått. Om du ska sammanfatta den första halvan, vad säger du då? Ja, som du säger så är det ju två matcher kvar innan halva serien är spelad då. Men hittills så är vi ju inte nöjd poängmässigt naturligtvis. Och vi hade väl hoppats ha mer poäng vid den här tidpunkten än vad vi har. Va? Men nu är vi där vi är och det är två viktiga kvar matcher kvar innan serien vänder. Va? Som också blir väldigt viktiga att ta med sig framöver utifrån hur resultaten blir. Och vi hoppas ju naturligtvis att vi ska studsa tillbaka här mot Mora imorgon. Vad beror det på att man inte tagit de poäng ni hade tänkt? Ja, det är många ådror in i det, va? Men summa summarum så ljuger inte en tabell. Det har inte varit tillräckligt bra. Nu närmast väntar Mora hemma. När ni möter dem sist där nere så vann ni med 1-0. Kan man räkna en liknande match nu? Ja, det är svårt att säga. Den matchen var ju betydligt mer målchanser än en 1-0 match från bägge håll, va? Och målvakterna spelar bra i bägge lagen och det var väl inte kunde vi lika gärna blivit 2-2 eller 3-2 till något av lagen. Men nu lyckas vi vinna den med 1-0 och den matchen räckte det att göra ett mål för att vinna, va? Men det tror jag inte det gör imorgon. Vad är det för någonting ni måste specialisera på när ni ska möta Mora? Nej, det är ett lag som är ganska likt vårt lag i åldersstruktur. De vill åka mycket skridsk och sätta mycket press på puckhållare och jobba med mycket startstopp för att få fram misstag hos oss. De spelar en positiv och skisk och stark hockey och har gjort det bra på slutet. Slagit både Leksand och Björklöven nu i två raka här. Så att, det är ett formstarkt Mora som kommer hit imorgon. Så det finns många delar att se upp med. Men det är ett ungt, friskt lag, spelar med bra fart. Och hur stoppar man dem? Ja, det är ju, vi är väl lite liknande i vårt spel. Va? Så att det blir väl två likavärdiga spelstilar som möter varandra imorgon här och vi får väl försöka få ner farten på dem och försöka få ha lite mera puck in i haven dem och kunna komma kontrollerat och odla på det, så då får vi ner farten på dem och per automatik om vi kan spela med pucken själv. Några ändringar? Ja, vi tvingas nog till några ändringar efter några skavanker i truppen här och Viktor Ejdsell har återvänt till Färjestad bland annat också, så att det blir några omkastningar i truppen, det blir ju per automatik, så att vi får se, vi ska ha möte här nu så att vi får se vad vi gör för någonting. Vet du redan idag vilka som inte kommer att spela? Ja, det som är klart vilka som inte spelar är ju Molinder, Fernholm och Lindgren och Boman. De spelar ju inte, de har ju inte varit med en tid tillbaka här nu, så de är borta fortfarande.